Hej, jag heter Morgan Olofsson och jag sitter här med kaffet denna morgon och bläddrar i tidningen. Och det är ju givetvis ytterligare en sån där dag när det handlar om lögner och alternativa fakta. Stormig start för nya presidenten i rubriken denna morgon. Och stormigt är det ju för oss andra också. Och hur ska vi hantera den? Ja, det är jag ute och pratar om. Som sistens när jag höll en föreläsning för chefer inom universitets och högskolevärlden och därefter en diskussion. Hur kommunicerar man alls fakta och vetenskap i en värld av populism, en värld av post-truth, en värld av faktaresistens? Ett litet tips till dem kom vi fram till i diskussionen som följde på min föreläsning. Det var att man skulle kunna gå ut och se till hela tiden att Wikipedia på det egna ämnesområdet är eh, uppdaterat så att det inte blir något fel där åtminstone. Det är så här jag jobbar. Eh, föreläser, håller i diskussioner, jag kan till och med hålla en hel konferens. Eh, tanken är att det goda samtalet skapar engagemang och eufori till och med där i stunden, men framförallt att det leder till effekt på sikt. Till exempel genom att Wikipedia förhoppningsvis nu i några ämnen framöver kommer att vara mer uppdaterat än tidigare. För jag heter Morgan Olofsson och jag tror på det goda samtalet. Vi hörs och pratas vid.